Hejsan allihopa, det är Sankt Brosetti och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag måste bara med där hemma för mig. Är det bara fint? Ska du komma upp? Ska du komma upp, Babs? Kanske. Som ni kan säga så är jag inte nere i min källare idag utan jag är uppe i min... Ja men vill du komma upp eller? Du är så... Varför bråkar du? Jag ska spela in video nu Edna, du förstör du. Du förstör ju videon. Edna är med mig idag. Som ni kan säga så är jag inte nära min källare idag utan jag är uppe i min andra, den andra delen av mitt kontor som är någon lounge area, jag vet inte riktigt. Här finns det plats att göra saker. Och som jag sett i titeln och i tanden ska vi då spela lite mer Fortnite. Woo! Fortnite! Jag fick så himla fin respons på min förra Fortnite-video. Alltså, you guys, you blew my mind. Jag vet inte varför ni var så snälla och lämnade så mycket kommentar. Jag var ju jättedålig. Jag ska försöka vara mindre dålig idag, men ja, ni vet ju hur det är. Men ja, som sagt, jag är här uppe. Det är kanske lite ljusare än vad det brukar vara. Och hör ni massa bilar och skit så är det för att ja, det finns en gata utanför. Så att, I am sorry about that. Ja, nej, precis nyvaken. Hon tycker inte detta är kul. I love you, pups. Kan du sova här lite till i din koj medan pappa spelar? Går det bra? Pappa ska döda bitches här nu i Fortnite, förstår du? Det kommer bli bra. Och som ni kan säga så har jag nu köpt Battle Pass och jag har spelat ganska mycket på det redan. Jag är level 16. Namnet är blurrat för detta är min personliga mitt personliga inlogg. Alltså inte Emil Bear fan 92. Och ja, jag tänkte att det blir roligare om jag köper ett Battle Pass så kanske det känns roligare att spela för att då, ja, man samlar ju saker och skit. Okej, vi flyger in. Ni som aldrig har spelat Fortnite, det går ut på att man landar på den här ön. En cirkel kommer att bli mindre och mindre och mindre och sen ska man då döda de andra och vara den som överlever. Till sist, man ska vara den enda överlevande. Det har jag bara lyckats med en gång. Jag hoppas bara att någon annan flög hit nu också så jag har någon att döda. Hur ser det ut runt omkring? Nej, det ser tomt ut. Ja, där är några. Kolla, här kommer de. Det är de här två jag ska döda. Tre. Åh, jävlar, jag är ju så sist på bollen här. De andra landar ju mycket snabbare än vad jag gjorde. I'm gonna die! I'm gonna die! I'm gonna die! Åh, nej, nej, nej. Jag fick ett vapen i alla fall. Än så länge har jag inte sett de andra jäklarna som ska vara här någonstans. Mm. Spänningen är odlidlig. Hello you guys, where you at? I'm gonna kill ya! Oh lordy. Oh lordy. Vet de var jag är? Tveksamt. Titta fram nu då! Var är ni? Jag vågar inte riktigt hoppa ner här för då kommer jag antagligen dö. Oh shit! Åh nej. Ja, jag ser honom. Där är ju bit... NEJ! Jag lyckas i alla fall träffa dem en gång! Vi kör igen! Det var uppvärmning! Nu börjar man bli lite varm i kläderna så att säga. Ooh! What was this? Nu har vi en stora bäst! Jävlar i det! Alrighty. Jag går vilse här, vad fan. Får hugga ner lite träd. Här var en kista till. Nice, ge mig något gott där nu då. Yes! Okej, vi kastar den, tar den. Busken, ska vi ha busken? Vi tar på oss busken! Jag gillar ändå att vara en buske, då kan man gömma sig. Det är ett plus. Och sen så kan vi kasta, nu måste vi sortera lite här. Den kan vi kasta bort, den vi inte har och den andra vi har kvar. Okej, nu går vi in här och tittar om vi hittar något kul. Finns det något gott här inne eller? Halli hallå allihopa, var finns det något gott? Gimme some nice little gotta. Jag vill ha lite vapen, det finns det inte här. Var har vi cirkeln? Cirkeln är ändå runt oss, det är ju nice. Vi ska ut härifrån tänkte jag. Det finns lite hus långt ut på kartjäken. Jag tänker att vi tar, titta, där borta är ett hus. Vi springer till det och ser om vi hittar lite mer vapen. För just nu har vi ju inte jättemycket att leka med. Det är ju den här och den där. Och det räcker ju inte långt. Jaha, nej det var inte detta hus jag tänkte på. Jag tänkte på något större. Här finns ju något, det är ju den här räven eller whatever it is. The Vox. Hallå, yes. Den där behöver vi. Jag gillar i och för sig det röda shotgunet mycket bättre. För det är, jag behöver skjuta många skott för att döda folk. Men det är bättre än ingenting. Det finns ju en kista någonstans. Var är kistan? Ge mig den kistan. Yeah, no! Titta här! Noise! Jag är en liten buske. Finns det något kul här? Ja, det fanns det minsann. Så, lämnar vi den gröna, tar den blåa istället och så fortsätter vi springa! Yeah. Jag har inte sett någon än så länge, men jag tror jag är ganska ensam här ute. Man brukar vara ganska ensam ute på kanterna. De flesta landar ju typ i mitten. Okej, nu ska vi undersöka här. Här brukar det fan finnas ganska bra grejer.
Alltså det här är ju min favoritdel med Fortnite utan tvekan. Det är ju att utforska och hitta saker. Jag vet inte varför jag tycker det är så kul. Men det är ju därför Skyrim för övrigt är mitt favoritspel i världen. För där får man ju bara springa runt och utforska och hitta grejer. Det är ändå någon liten äventyrare i mig. Uppenbarligen, här fanns det inte ett skit. Okej. Det jobbiga med bara buskar att man ser inte så mycket. Busken tar väldigt mycket yta av det man tittar på när man spelar. Här kan man stå och titta ut. Där är ett i hus. Kanske ska undersöka det också, det är väl lika bra. Vi hoppar väl ner här. Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Buske on the way! La-di-da-di-da-di, jag är en liten buske. Oh, en liten buske ute nu på vift. Fråga mig inte varför ABBA kom to mind. Alltså, det är bara... det bara skedde. Okej, nu kommer snart cirkeln sluta sig igen. Så då vet vi var vi ska ta vägen. Ooh, det där är ju nice. Ska vi lämna våra såna? Här var inte lika nice. Vi tar väl de grannarna sen springer vi då. Okej, vi är fortfarande ganska nära cirkeln och vi är ju trots allt en buske. Så att jag tänker att vi borde springa ner i Wailing Woods i skogen där vi kom från början och gömma oss. Sitta där och vänta tills vi kan döda någon jäkel. Någon intet undanande ska åka på det. Buskens vrede. Det är precis vad de ska öka på. Här ser inte heller ut att vara någon dock. Ska man undersöka lite här innan vi är väldigt nära kanten. Vi kan ju gå in och titta här också. Är han någon här inne? Hallå? Här hör jag en kista någonstans. Var kan kistan vara? Give me that golden chest! Nej. Var är den? Var är den? Ja, ja, ja. Götte, götte, götte. Nice! Så får fan inga typ vapen. Nej! Nej, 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 nej. Jag har ju två, jag behöver inte den tredje. Kommer väggen nu eller? Nej, det gör den inte. Det är 40 sekunder till. Får hacka mig ut härifrån. Hackeli, hackeli, hack. Risky reels. Det känns som ett stort ställe. Där är det absolut människor som har varit. Och där kan vi smyga fram och titta. Det ser ut som det ändå blivit... Där ligger lite grejer för sig. Men det ser ändå ut som det har blivit tömt på saker. Jag ser en till guldkista. Ja, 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 ja. Det är klart vi ska ta den. Nej, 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 jag är ju en buske. Jag kan ju säga redan att några sådana här epic liksom killshots. Det kommer ni inte få mycket av när jag spelar för att jag är ju dålig. Jag har ändå blivit bättre, nu kan jag ändå döda folk. Om jag har lite tur. Här är det ju risk att vara en buske för jag syns ju väldigt, väldigt mycket. Det känns liksom inte bra. Nej. Busken behöver lite superpowers sen så tar vi oss härifrån. Up, up and away! Nej! Jag studsade in igen. Okej, men vi är innanför cirkeln så det är lugnt. Oh, det är bara 10 kvar för tusan. Hur är jag topp 10? Jag har typ inte gjort någonting. Jag bara kutat runt och varit en buske. Ska vi gömma upp ett träd? Oh, titta, en till guldkista. Fan, vi hittar kistor. Jag tror jag aldrig hittar så många kistor på en runda. Ska vi bygga upp träden? Jag har alltid velat försöka gömma mig upp i ett träd någon runda för att se om det liksom är en bra taktik. Jag tänker att vi gör så här, vi springer typ längst bort. Här är mer byggmaterial, det är bra. Tjoff. Vi springer längst bort här. Aj, vi måste bygga oss på detta hållet. Jag tänker, kan man bara komma upp bland träden så borde man ju vara safe. Eller? Det är ju ingen som tittar där uppe. Jag menar, när man bygger sådana här stora torn och sånt som alla bygger, jag fattar att man ska göra det. Men då syns man ju jättetydligt, då kommer alla komma och försöka döda en. Om man, oh, där är någon där borta, jag ser någon. Men jag är en buske så han ser minsann inte mig. Nej, titta här igen. Nej, jag vet inte vad jag är. Där är någon. Oh my god. Skit! Jag tror inte han vet vad jag är fortfarande. Nej, kolla, nej. Kom igen, kan jag bara få till ett jävla killshot eller? Ja, det var så kul om jag fick dödat någon! Jag tror att du är safe nu, du vet inte vad jag är. Du rör dig så jävla mycket. Han har ingen aning. Han vet bara att han blir beskjuten. Nej! Det är så dålig med snipern, varför? Kan man komma hit? Han vet fortfarande inte var jag är. Hur är det möjligt? Hur har jag klarat mig? Vart jag var inne där? Hur ser du inte mig? Han måste ha sett mig nu. I mean, vad fan, jag är en buske på tak. Kan man komma hit? Det är frågan. Åh oh, nej. Det kom väggen, jag missade väggen. Skit! Det var inte vaksen, jag var så busy med att försöka döda honom. Ajajajajaj!
Åh nej. Men var är han nu då? Shit. Han är ju, måste ju vara han någonstans. Oh lordy. Där kom han. Oh my god. Varför dör du inte då? Nej, jag pepprar ju massa med skott. Varför dog han inte? Skit! Jag trodde jag skulle kunna stöna honom, men det gjorde jag inte. Hur är det så svårt? Det ska inte vara så svårt. Det är inte så klurigt. Du skjuter på det som rör sig tills det dör. Det är ju det man ska göra. Varför är jag så dålig på det? Jag förstår inte det. Okej. En runda till. Denna gången så... Ja. Jag hatar de här nya dansarna. De är så äckliga. Okej, vi har ett vapen. Det är en bra början. Det är inget bra vapen i för sig, men det är alltid en början. Fälla. Ge mig något bra här nu då. Okej, vi kan slänga lite saker. Jag får mycket skit med oss. Så, typ. Vad behöver vi? Klunka i den här nu! Vi är precis i cirkeln, hörni. Titta. Precis i utkanten. Det är ju bra i för sig. Yes! Mitt favorit shotgun, och även en kista också. Livet är gott! Gott. Det ska vara gott att leva. Jag hör en till kista. Här är den. Oh, hej! Så var här också bara skit. Oh my god. Det är någon här. Var är de? Du är så stressad. Jag hörde att det var någon här. Where did you go? I want to kill you so. Jag ska försöka söka upp lite action här nu. Jag vill ju döda någon innan denna rundan slut. Är det här suicide och springa in i den här stan? Det är ju alltid så jävligt mycket folk här. Men vi testar. Det är fan, man ska inte hålla på och fega. Man ska bara skjuta så att säga. That is the way to go, you guys. Jag hör hur du skjuts, men jag ser ingen här. Yes! Bättre shotgun! Jag vill inte dö. Det är mitt mantra när jag spelar Fortnite. Jag vill inte dö. Bättre sån också. Det är nice. Det är gott. Där ligger en buske! Shit, det är någon som har poppat av fort här. Jag hör ju att det är en kista här. Är det verkligen helt tungt i detta huset? Oj då, har jag varit någon? Jag hör att det är någon med superpower som hoppar runt här. Var är du då? Show yourself! Nu är vi inte inne i cirkeln, då måste vi ta oss ut härifrån. Nu kommer vi dö. Nu kommer vi absolut att dö. Det är fan full blown war här ute. But I engage. Ja, det här kommer jag säkert lyckas med. Jag är ju så dålig på att snipa. Jag vill inte. Det här är inte lönt. Han sitter där. Han tror att det är någon annan som skjuter på honom. Så vi kan ju fortsätta skjuta dit. Nej, vi får fortfarande där borta. Här kommer han springandes. Jag kommer aldrig kunna döda den nissen. Antagligen, nu kommer vägjäveln också. Nej, vi springer nu. Jag vågar inte stå där. Jag kommer dö. Det är jättetråkigt med att dö av vägen. Det är ju fan ett tråkigt sätt att dö på. Det vill jag ju inte. Ja, vi springer, det är det jag kan göra. Då har jag en till nisse. Kan jag så fegis, bygger upp sig. Shit, nu händer det mycket här, hör ni. Fan, nu bombas och skjuts och allt. Nej! Oh! Fan vad det var intens! Jag är så nära på att döda folk hela tiden, men jag lyckas aldrig döda någon. Okej, en sista runda. Tilt the towers! Nu händer det. Nu dödar jag någon. Är ni redo nu? Är ni redo att bevittna som E-class shit? Back up a little, back up! Give me some space! This is happening.
Tilted Towers, here I come. Åh nej. Det är en jävla yxfight med någon nisse. Död då. Vad ska du? Nej, jävla fegis. Dra åt helvete med din son. Nej! Adam the Killer 7. Jag var så close! So close! En gång till! Det är ju ett fruktansvärt addictive spel. För så här känner man efter varje runda, man bara en runda till. Denna gången klarar det. Jag bara skitvapen, det är inte bra. Jag behöver bättre vapen. Ska det komma upp någon hit och gå i min fälla eller? Kamsi, jag satte fel här. Jag behöver bara att någon kommer hit. För jag hör ju hur det går. Jag hör det är någon som går här, men jag vet inte var de är. Jag hör hur det öppnas och stängs dörrar, men jag vet inte. Oh my god. Yes! Yes, gulle du! Yes! Men det är inget bra på sig dock, men jag dödade den! Yes! Eller ja, min fälla dödade någon, men ändå! Oh lord. Oh my god. Nej! Why? Det går jättebra när jag spelar själv. Alltså när jag spelar ensam utan att spela in det, då kan jag döda. En runda dödar jag tre personer! Och sen så fort man slår på kameran, ja då går det åt skogen. Då går det så dåligt. Tack så mycket för att titta i alla fall. Jag hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det kanske du vill se en video till. Jag har valt ut 2 stycken till dig här. Ett extra tack till er som likar, kommenterar, delar med mig, som prenumererar på YouTube-kanalen. Ni betyder så himla mycket för min kanal. Det hoppas jag ni vet. Så får ni ta hand om alla kings. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses när vi ses. Hej!